Hej, jag heter Pontus och jag är servicetekniker här på Campus Service Medicin Arberget. Vi står just nu i sal Jörgen Lehmann här i Akademikum. Och vi ska gå igenom lite om resfria möten och om hur videokonferensen fungerar. Och så här ser det alltså ut när man kommer in i rummet. Man startar enkelt systemet genom att trycka på pekskärmen här. Då ska vi alltså ta och ringa upp Jörgen Lehmanns virtuella rum där man samlas inför sin videokonferens. Jag har min kollega Jim i rummet redan nu. Vi ska se om vi kan prata med honom lite. Och där har vi Jim. Hur mår du? Jättebra. Hur är det själva där borta? Det är bra, tack. Ja, i det här rummet så kan man alltså samlas hur många som helst egentligen. Vi har haft 16 stycken som mest. Över hela världen var de då. Och det funkar jättebra. Som ni ser själva så är det ju väldigt smidigt sätt att samlas och ha ett klimatsmart möte utan resor och sådär. För att avsluta så trycker man bara på avsluta. Så är det klart. Och det som är så bra med det här systemet är ju då att man kan ringa in från vart som helst egentligen. Så länge man har en internetanslutning, kamera och mikrofon. Det går även att bara ringa in till rummet så har man en telefonkonferens. Den här salen är då främst för videokonferens. Men det går ju såklart bra att boka den också för lokal presentation. Kontakta Servicecenter så hjälper de dig med bokningen.